till fördel för Gävle. För redan i det första anfallet i minut 3 så lämnade Dio Williams bollen till Johan Bertilsson och så var det 1-0 för Gävle. Efter det så tog Häcken tag i spelet och man visade upp en spelare i Demba Savac som gjorde sin andra match från start som bjöd på show. Titta på hans andra mål här. Finten, kroppsfinten, skottet i bortre krysset. Det kan inte bli mycket vackrare än sådär. Demba Savac, en av målskyttarna som Gerhardsson fick igång. Men han fick igång en gammal goding också. René Makondele mot sitt gamla lag. Savac, titta gärna på den där dragningen som ger Makondele den här möjligheten. René Makondele gjorde 4-1 och hade vi kommit fram i minut 74. Det skulle bli mer René Makondele, nämligen det där avslutet i bortre innan John Ovojeri tog över. Som inhoppare fick han äntligen göra sitt första mål i Häckentröjan. Jag kan lova att han var gladast på hela Bravida Arena. Han löpte 100 meter ner till sina fans. Ytterligare ett mål, Ovojeri trodde jag, men den touchade på inhoppande Kari Arkivu och därför blir det finländaren Arkivu som blir målskytt på det sjätte målet.